det värsta. Vad sa du? Hår i min sko. Har du? Ta barn, ta dem. Spring! De kanske blir arga. De kanske blir arga på mig. Ta barnet! Jo! Kom, nu springer vi. Sexy looking girl. Jag behöver det där. Ja. Panda! Ja, jag kommer! Men vad fint väder det var då. Daj! Kan man göra rent skorna här? Mm, det var skönt. Mm. Nu går vi. Hej då. Vad betyder den här? Best friend power! Det är mörkt. Det är mörkt. Du är stor och het. Stor och het. Du är såhär, försöker smyga runt. Ja, som att du inte skulle märka. Det är så jävla roligt att filma dig. Man vet aldrig vart du är på väg. Inte öppna, jag kommer bli arg. Jag kommer jättearg. Jag kommer här. Okej. Kissa nu. Jag ser inte. Jag suger på det. Ja, alltså jag kommer ihåg när jag åkte med Mange så bara. Alltså jag såg verkligen. Jag kunde verkligen inte åka. Jag typ stod så här. Jag bara. Så han fick putta mig på ryggen. Så åkte jag så här rakt fram hela tiden. Fan vad fint. Här är det fint. Hallå, kan du fota eller? Det där var det sämsta. Vilken är tvålen? Tvålen är den. Okej, okay. Fågel. Det var lite tjafsa. Fuck bitches. Vänta då. Nej, flyg inte! Hallå, jag har mat! Du har inte den där. Kasta på dem. Kan inte. Du kanske blir arga på mig. Vi ska inte. Kom, barnet!